Hur skulle du säga att Sverige står rustat inför eventuella kriser? Ja, det är en annan fråga som man har tillfälle att lära sig en hel del om efter Fukushima-olyckan. Där det stora problemet i Japan var väl att man trodde att man hade en väldigt säker kärnkraft och att såna här olyckor inte skulle hända. Vilket gjorde att väldigt många av dem som i praktiken blev inblandade och skulle fatta viktiga beslut inte var förberedda på det. En av de allvarliga effekterna upptäckterna som gjorde att regeringens ministrar blev oerhört skakade och tappade förtroendet för de tjänstemän som skulle hjälpa dem att förbereda sig var ju när man fick reda på att om vinden vände så skulle man behöva utrymma eller försöka utrymma Tokyo som ju låg 20 mil från kärnkraftverket. Och då var ju ministrarnas svar till tjänstemännen var: varför har ingen berättat detta tidigare? Att utrymma Tokyo skulle ju i praktiken vara omöjligt. Det skulle orsaka enorma skador om folk i Tokyo försökte utrymma staden eftersom den är så tätt befolkad. Men det här visar ju också att även i Europa har vi ju reaktorer som har stora städer inom 20 mils radio där man faktiskt måste tänka lite grann på hur ska man hantera en olycka där nedfallet blir så stort att man måste evakuera hundratusentals människor. Tack så mycket, Thomas Kåberger.